What's up, boys? It's Wayox, and this video I'm going to be showing you guys how me and my Drew popped off in the Daily Drew Cash Cup. My Drew had to go when we had 3 games left, which is super unlucky, but anyways, here are my highlights of the cup. Hope you enjoy. Look at him. No. No, you told me you see him, though. What's it? Go see my first. No, it is. They kill a bug most of them. Det tar han. Fuck, han är ett hopp. Det är ett skämt. Skjuta, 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 skjuta. Tack, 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 tack. Han var ett hopp på program. Han hade en jävla tack. Så han sköt. Så jag tackade, ja precis. Jag tackade. Vad heter det? Jag tackade. Bra, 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 bra. Den till för det. Crack, crack, crack. Jag springer in i stolpen för att döda. Ja, men han har norskat ut. Han är här. Crack! Han är ett hoppen. Inte ett hoppen, inte ett hoppen, men han är jävligt dålig. Jag är säker. Jag vill det. Han sprang ut, han är här utanför, han är utanför. Ett hopp, ett hopp, ett hopp. Jag lejs fram, jag lejs fram. Oh, bra, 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 jag lejs fram sönder och hotar. Mitt döda, döda. RPG. Jag behövde ta pixel. Jag håller på att ta pixel nu, jag måste. Blå, skit i han. Jag kan ta han. Nej, det är ett blåbarn inte, men nu är det. Oh my god, det är headshot han. Det här gamet kommer att spara. Knockar han. Dinkar den här. Skit ner han. Han dom grapplar. Grapplar killen är toppen. Jag tar han, jag tar han, jag tar han. Han hade en vanlig skal. Jag har knockat den, det är ändå den, det är ändå den. Såja, såja, den var där. Kolla, kolla. Jag kan inte one pumpa det. Yes! 26 kills! 26 kills! Jag måste launcha. Jag launchar. Jag redan launchar. Toppa launch, toppa launch. Jag kommer ner till dig. Nej, jag kommer ner. Du kommer inte komma ner. Du har för lite mat. Nice. Du tyck. Nice. Oh my god, jag klappar. Lås på den, lås på den, lås på den. Oh my god, oh my god. Akta om det, akta, landa inte här. Vi har grappler, vi har grappler. Landa zon, håll bara ett zon, toppen.
Bro. Prima due grab, nel senso che un grab lo tessi di grab e ci sono. Ed ecco qua. Lo sento di dire il box rim. Ogni box rim. Out of face. Hanno box in, dai. Io... hanno il tuo canetto, questo. Provo. Do. Nice. Ciao. Lo so, ma è troppo, è taggato 150, dovrebbe. Vero. Ton castino. Castino è il medkit. Ton castino è il medkit. Nice. Don't go above 3 here. Quit me, Ora ti chiedo un po' fuori. Chiedete. Proprio, hanno altre porta. Hanno in un caso. Da te in chiavi. Proprio. Sopos. Hanno hard. Ho contato. No, hanno le console. Non mi ha chiesto nessuno torre. Io ho ben di chiesto. Merda, è troppo. Fuck, non è troppo, vabbè che ti ho. Da. Fuck, lo ci vedono. Musti on 6 FPS, fuck, è troppo.